Den här bilden visar en likbent triangel och då är det så att den, det benet och det benet, de två är lika långa. Jag ska rita av den här bilden, det har jag redan gjort, och sen rita en symmetrilinje. Och då finns det en linje här som delar den här likbenta triangeln i två lika stora delar och som speglas då i den här Symmetrilinjen och den symmetrilinjen den går här. För om jag tar den delen och spel, speglar den i linjen så får jag den här andra halvan av triangeln. Så, så där, där har vi symmetrilinjen.